Vad har du för tanke Albin efter 1-0? Tuff match. En match som vi bör vinna med fler mål. Jag tycker vi skapar lägen för att göra 3-4 mål till. Det blir väl onödigt spännande i slutet i och med att vi bara har en 1-0-ledning. Men 3 poäng och nu åker vi hem och laddar batterierna för måndag. Hur viktigt kan du känna med tanke på att det är en nykomponerat lag? Och det är ju så mycket som är nytt. Vi har tjatat om det, att just den här, det var ju en lurig match, det märkte vi alla att den här segern var. Det är alltid skönt att vinna och jag tycker vi visar ändå att vi är ett positivt och mycket engagemang i det här gänget. Det är tufft att gå in i efter första halvlek och det står 0-0, men jag tycker att vi kämpar på och vi lyckas få in ettan och ha bud på fler. Så att, det är en skön vinst. Det är en tuff bortamatch tycker jag. Liksom. Även om vi möter Luxemburg så är det ett helt okej lag tycker jag. Borde det någon skillnad för dig att spela med den här, ska vi kalla det för generationen och den förra? Och vad, i så fall, var den stora skillnaden? Nej, alltså, spelarna känner jag till allihopa. Det är inte så många nya som spelade idag. Nej, jag vet, men det är ändå ganska många tongivande som inte är med. Jo, förvisso. Det är klart. Vi har tappat många duktiga spelare, men jag tycker att de som har tagit deras platser gör det bra idag. Och förhoppningsvis så kommer vi inte sakna Zlatan, Kim och Isak och grabbarna för mycket. Jag tänker mig om det var någon skillnad på själva sättet att spela till exempel. Ja, Jan har ju lite andra idéer jämfört med Hamrén. Vi spelar 3-5-2 när vi har bollen. Det gjorde vi inte med Hamrén, så det är klart att det är en del förändringar på så sätt, men jag tyckte det funkade helt okej idag och förhoppningsvis så blir det bara bättre på måndag. Det var en hel del tuffa bataljer också här mot ett lag som jag tyckte var förvånansvärt bra. Jag vet inte vad du känner för plan. Nej, vi såg bilder på dem innan och de vill spela boll, de har en del duktiga spelare, så vi visste att det skulle bli en tuff match. Men jag tycker att vi öppnar matchen bra och jag tycker vi ska ha 2-3 mål i första. Vi saknar det lite extra, men som du säger så var det tufft också. De smällde på ganska bra och då fick vi göra detsamma. Jag måste ändå fråga dig, om det är lite speciellt att spela mot, nu, det var ju en 16-årig kille, nu ålder ska inte spela en roll, men han såg ju väldigt mycket 16 år ut också på något vis. Han var en liten kille kan man säga, men kvick och duktig och har förmodligen en ljus framtid framför sig. Mm. Du blev lite förbannad på honom också. Nej, det var han som blev förbannad på mig och jag fick hålla händerna och huvudet i styr så att jag inte gjorde något dumt. Tack.